ingen rök. Hej Jenny! Hallå där! Nu ska ni allt få höra det allra senaste. Jag är så upphetsad att jag knappt kan tala. Inte för att det brukar hindra mig. Alltså, en del personer i vännernas stad anser att jag är något av en babbelmaja. Jag förstår inte varför. Nå, vad är det allra senaste? Åh, visst ja! Det glömde jag nästan. Kan jag hänga upp det här i fönstret? Den tar inte särskilt mycket plats och jag tar ner den åt er så snart vi inte behöver den mer. Wow! Ett upp till 13 disco. Åh, mamma, får vi gå? Det är klart ni får. Det kommer att bli en ljusshow och en DJ och allt möjligt. Åh, jag önskar nästan att jag var ung igen så jag också kunde gå. Hej Martin, hej Mia. Ska ni mitt i parken? Skulle inte du hellre vilja gå på disco istället, Kalle? Nej, jag vill spela disco? Vilket disco? Disco till stadshuset! Ikväll! Hoho! Häftigt! Precis vad jag behövde för att kunna visa upp min lysande breakdance! Kolla här! Vad var det som hände? Kalle visade lite av sin breakdance. Ta det lugnt, Kalle. Det går snart över. Hur gick det till då? Jag tror hon sa att han dansade. Vi borde vara ute och jaga brottslingar och sånt. Jag håller med dig, Peter. Ja, någon måste ju transportera ljuset och skivspelarna till stadshuset inför diskot. Istället hade vi kunnat lösa brott och vara superdetektiver. Ja, visst. Tja, Kalle. Jag tror inte att du är så illa däran som du låter. Joho! Jag behöver bandage och plåster och kryggor. Jag tror det är bäst vi tar till sjukhuset för en närmare undersökning. Åh nej! Det betyder att du missar diskot. Va? Vid närmare eftertanke tror jag att jag kan halta runt i musiken. Nej, Kalle. Vi kör dig till sjukhuset och tar en ny titt på dig där. Jag kommer att bli bra. Jag lovar. Det blir du nog, tills imorgon. Bara du ser till att ta det lite lugnt. Du vill väl inte att skadorna ska förvärras, eller hur? Stackars Kalle. Och han som såg fram emot diskot. Ingen fara. Han mår bra till kvällen. Det är inget allvarligt med honom. Men vi tänkte vi skulle lära honom en läxa. Att spela sjuk när man inte är det är inte speciellt smart. Nej, nog ställer han till med stå hej alltid. Jag känner mig mycket bättre nu. Var det allt, Max? Japp, det var allting. Det finns en hel del schyssta grejer här. En ljusshow, skivspelare och även en rökmaskin. Bra! Så fort du har burit in allt det där så kan vi åka tillbaka till stationen och börja lösa brott igen, Max. Gör det du, Tess. Jag stannar kvar och ser till att alla grejerna funkar. Ja, gör det du, Max. Då så. Nu ska vi se. Wow! Tror du Kalle får lov att lämna sjukhuset än? Hoppas det han... Hallå? Disco kan väl inte ha börjat redan, eller? Jag trodde det var först klockan 6. Oj! Jag hoppas vi inte tog fel på tiden. Hej Max! Jag trodde diskot bara var för det upp till 13. Just det! Men det har inte börjat ännu. Men det är... Jag kollar bara så att all teknik funkar. Nej,
Stick iväg nu. Vi ses senare. Ja. Oh yeah, baby. Kolla in stegen. Nu är det bäst att kolla in rökmaskinen. Just det. Sätt på det. Wow, rökridåer. Vänta. Dumma maskin. Ja, jag kan inte stänga av den. Stopp! Det... Hjälp! Du missade ett ställe, Fanny. Hoppsan, det gjorde jag. Borde inte du hålla ett vakande öga över stan, Raff? Ja, det borde jag kanske göra faktiskt. Men jag tror knappast att det finns någon... Eld! Nej, förmodligen inte. Nej, jag menar eld! Som i eldsvåda, där borta, stadshuset, eld, eld, eld! Åh, oh, det brinner! Brinner! Eld! Var? I stadshuset! Det strömmar definitivt rök ut ur det! Eld, eld! Kom igen, nu måste vi jobba! Vad nu då? Vem tusan satte på vattenkranen? Max? Är allt okej? Okay? Kom igen, Max. Bort därifrån. Fort innan du bränner dig. Jag bränner mig inte. Det brinner inte. Va? Men... Det är rökmaskinen. Jag kan inte stänga av den. Åh, Max. Den har ingen avstängning. Jo, det har den. Man måste bara veta var den sitter någonstans. Men jag... Det var... Åh, strunt samma. Mår du bättre nu, Kalle? Ja, men... Jag var väl inte så värst skadad egentligen. Jag förde nog lite mer liv än vad som var nödvändigt. Kom nu, vi måste skynda oss. Det börjar snart. Hej då, Ted! Hej då, Tina! Tack! Hej, Max! Hej, Teresa! Hej, Timba! Ni ska väl inte gå på diskot, va? Ni är väl ändå för gamla för det? Nej, vi är bara här för att hålla ett öga på allt. Håll ett öga på mig då. Jag är den bästa dansaren i vännernas stad. Kolla här. Wow. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Kallar du det där för dans? Så här dansar man. Och ett och två. Yeah. Oh. Det är lugnt. Bara en liten bula. Åh, sluta nu. Hahaha.